Ja, en annan ord jag stötte på i rapporten. Vad är ett skolkökslyft? Kan du berätta mer om det? Ja, ett skolkökslyft. Det har vi pratat om förut, för länge sedan. Men det handlar om att man ska få lite mer matglädje i skolan. Och då behövs det ibland sådana enkla saker som att skolorna har ett kök. Alla skolor har inte kök, en del har bara uppvärmningskök. Jag och Sten Nordin, som är Stockholms borgmästare, vi var och tittade på Sjöstadsskolan i veckan. Hur bra som helst, de har ett riktigt kök. De har inte svårt att attrahera kockar som kommer dit. Vi träffade en som tidigare hade jobbat på ambassad, jobbat på Operakällan. Och som verkligen tar sig an de här matfrågorna. För det handlar om att man ska kunna göra ett bra jobb som skolkökskock dessutom. Så att, det är många saker som kan ingå i ett skolkökslyft. Men det handlar väldigt mycket om kompetensen och glädjen hos de medarbetarna som finns. Vilka möjligheter har verksamheter att upphandla, alltså till exempel miljövänligt inom ramen för lagen om offentlig upphandling till exempel? Man har ganska stora möjligheter. Ibland är det väldigt lätt att skylla på att det är lagen som det är fel på, men så är det inte. Utan jag tror att man behöver modiga föregångare som vågar visa att det här funkar. Och Miljöstyrningsrådet finns ju och har ju listor och tips på hur man kan upphandla miljövänligare och rätt. Och det är olika saker som är viktigt för olika människor. En del vill ha ekologiskt, en del vill ha närodlat. Och det finns så mycket man kan göra om man bara vill. Det är lite budskapet. Ja, förlåt mig. Ja. Nej, vi pratar mycket om, det är ju konsumentens rättigheter, valfrihet men också ansvar. Vad är en smart matkonsument som du ser det? Ja, men det är någon som äter i säsong, som äter upp, som inte kastar så mycket mat och som kanske gör något storkok då och då kan det vara, och som gärna äter ute, för det är oftast väldigt klimatsmart. Och det har vi ju tänkt på när det gäller att sänka momsen på mat man äter ute. Det är ju olika moms på restaurang och i butik, och det är lite märkligt kan man tycka. Så fort vi har möjlighet så kommer vi lösa det. Avslutningsvis, vad äter du helst själv? Just nu äter vad som helst, bara jag får äta hemma. Men det bästa är väl kanske pasta. Jag är en stor pastavän. Jag tror att man behöver sina kolhydrater. Ja. Tack för det. Tack.